Startbilen släpper iväg. Snabbstartande nummer 3, Mormors herrkrabba. På dess utsida 4, Petronella DT. Bakom ledaren hittar vi 1, Mellanbyns Bad Devil. 1640 meters längd med 4, Petronella DT. 3, Mormors herrkrabba in i första sväng. Det är Isa Mårtensson och Petronella DT som anför. Där bakom Linnea Nyrén med nummer 3, Mormors herrkrabba. Som trea, nummer 1, Mellanbyns Bad Devil, Felicia Kalanderling. Upp på rakan kommer de. Bra tempo. Nummer 4, Petronella DT, Isa Mårtensson. Ska nu strax ut på slutvarvet. Följd av nummer 3, Mormors herrkrabba, Linnea Nyrén. Därefter 1, Mellanbyns Bad Devil, Felicia Kalanderling. Då tappar de aktionen som hastigast där. Mormors herrkrabba hittar travet igen. Samtidigt som 4, Petronella DT går ut på den sista bortre långsidan. Där bakom 3, Mormors herrkrabba och 1, Mellanbyns Bad Devil. Vi har några distanser mellan Petronella DT och Mormors herrkrabba. Ytterligare några distanser ner sen till Mellanbyns Bad Devil. Petronella DT kommer från en tredje placering senast. Och Mormors herrkrabba från en andra placering senast. In i slutsvängen och genom mitt i slutsvängen ska jag säga Petronella DT, Isa Mårtensson knappar upp något, gör de nummer 3, Mormors herrkrabba och Linnea Nyrén. Vi har nu cirka 300 kvar till mål för Petronella DT och vi knappar dem in något där nu, nummer 3, Mormors herrkrabba också, när de viker in och upp för upploppsrakan. Petronella DT, Isa Mårtensson i ledning, 150 meter kvar. Då går de ut i andra spår, nummer 3, Mormors herrkrabba, Linnea Nyrén. Får svar också där av Mormors herrkrabba. Dryga hundringen, 100 meter kvar till mållinjen nu för Petronella DT. Och de kommer närmare Mormors herrkrabba, men det gör nog också mållinjen. 50 meter kvar nu knappt. Och det är klart. Nummer 4, Petronella DT, Isa Mårtensson. Därefter 3. She's like the wind through my tree. She rides the night next to me. She leads me through moonlight, only to burn me with the sun. Taking my heart, but she doesn't know what she's done. Feel her breath in my face, her body close to me. Can't look in her eyes, she's out of my league. Resultat. Lopp 2. Här segrade nummer 4, Petronella DT och Isa Mårtensson. Segertiden 2.21,2. 2 i mål nummer 3, Mormors herrkrabba, Linnea Nyrén. Och 3 i mål nummer 1, Mellanbyns Bad Devil, Felicia Kalanderling.
Segrande nummer 4, Petronella DT, är uppfödd av Therese Bellini från Hudiksvall. Ägare är M. Heidenberg, Johan M. Heidenberg ifrån Brunflo. Isa Mårtensson tränar själv och körde själv till seger här idag. Bollnästravets damklubbs lopp. Till intervjun. Ja, då får vi gratulera till en ganska enkel vinst, eller hur? Ja, kanske. Var du nöjd med loppet? Ja, det var jag. Du behöver ju inte ens trycka gasen i botten hela tiden. Nej, hon ska gå ett lopp till, så jag tänkte... Jaha, du sparar henne lite. Ja, men det är ju himla smart. Men grattis till det här. Oh, du förresten, hur många segrar har du tagit? Jag vet inte. Ja, det vill jag ha reda på sen. Ja, det får du sen. Grattis. Tack så mycket. Ja, gratulationer, segerekipaget nummer 4, Petronella DT, Isa Mårtensson, 2:21,2 alltså segertiden. Dags för segerdefilering.